och välkomna till ett helt nytt avsnitt av Frambo. Det är måndag idag och jag tänkte bara först och främst innan vi går in till själva spelet så kommer jag att förklara lite del. Jag har ett schema som blev lite struligt förra veckan eftersom jag inte hade schemat då. Men nu den här veckan kommer det vara Frambo på måndagar och fredagar och Lego Harry Potter på tisdagar och torsdagar, och sen så kommer jag ha lite random videos på onsdagar. Så det min färgschemat för mitt schema när det gäller inspelningar eller uppladdningar, så kommer det vara grönt är det uppladdat och klart och ni kan kolla på det. Gult är det att jag har laddat upp det men det har inte kommit in. Och ja, vitt är det att jag inte gjort någonting med. Så det är det som jag ville säga. Och jag hoppas att ni kollar på min webbsida, victorsgang.se. Den finns länkad i beskrivningen. Med schema och allting sånt. Så vi kommer komma direkt till den sidan. Så, och så kan ni kolla på mitt schema. Det är awesome. Så, men nu tycker jag att vi går in i videon och kör på. Förra veckan så avslutade vi på torsdagen, jag vet inte varför, men ja, på, vad heter det? Att, ja, här. Hon hade precis rymt från mentalsjukhuset och nu ska vi kolla vad som finns här. Wow, a piano! It sounds old! Ja, det gör det. Men, ska vi se hur det ser ut när man tar pillren? Åh, oh, hej damen! Du ser ganska blek ut. Ja, just det, nu glömde jag webcam också. På fredag kommer jag ha webcam i Frambo. Ja, hemskt alltså. Jag glömde det, jag tänkte bara, om jag ska ha webcam. Okej, kan jag klicka av? Gud, där försvann här. Hon. Okej, jag tror att det. Och det, jag spelar in det här på en fredag. Jag är extremt trött och det är därför jag inte kan ha den lika mycket energi som det var. Mr. Midnight, are you in here? Som förut, men jag ska försöka att få ha lika mycket energi. Men jag kan inte ha... Ser du det? Vi kan se det här trädet. Hello, tree! Nej, hello, tree! Jag vet inte vilken röst jag ska ha till henne. Riktigt. Okej! Okej, en varning om som jag kanske skulle ha... Wow, vad var det där? Som jag kanske skulle ha nämnt i... Curious is damned! Damn you, curiosity! Oh, I like to be curious. Otherwise, how will you learn things? Anyway, what are you? But what are you? Why are you kind of curious yourself? What is the right question? But why should be more appropriate? Jag vet inte vilken justice jag hatar de här. I want the key, but I have come to chat, sir. I want the key, that's all. Oh, but that key is ours, and it's not yours for sure. Just give it to me. Good to have an extra key. Just give it to me. Please, just give it to me. I want to know what door can be opened with it. You couldn't care less. The affection towards us you is simply none. I'm Fran. You have a very honest. It's like that. I'm a person, Fran. Pleased to meet you. Interesting. Tell us more. I have a cat. Well, I had one. He's missing now. I have to find him.
Really? I can't have the key now. Can I have the key now? Yes, really. Yes, really. Now please, give me the key. Look, person friend, we came from the soul. South. South. Flying as always. Okay. And one of us got caught curious about this key, and all of us got stuck here. And because of your long hair, because of our long hair, we can't get loose. Can I help? Sure, you. So you're also curious. Can I help you? Well, usually get stuck in our trees, but we have something to fix them. A beautiful comb to comb our hair. Very nice. We get stuck. When every time we get stuck. Give it to me. Give me the comb, and I'll fix you. There is a problem. But since the thief took it from us, took our comb, now we're stuck forever. If you find the thief and the comb, you will have the key. Deal? But yes, what does it look like? It's a rat. A filthy narcissist rat. The church saw the rat. He looks, took the comb to be beautiful. We couldn't do much, so he ran away with it. Please find it and free us from curiosity. I tried my best. We will be here waiting. Okej. Okay. Jag vet inte om jag exakt gjorde rätt röster till dem där, men ja, det var det bästa jag kunde göra alltså. Jag är inte helt säker på att jag gjorde rätt, men ja, vi går vidare. En gammal Myra sak. Vi pratar med honom. Hallå? Oh wow. Nej, vänta. Jag måste. Hello. You really are very big ant. Who's there? Excuse me, sir. Are you real? Ah, you always ask the same things. Always? What do you mean by always? Of course I'm real. Where did you come from? I escaped the mental hospital, but please don't tell anybody. Oh, I won't tell. Don't worry, but what are you doing here? Bad things happen. My cat is out here somewhere, and I have to find him. A cat, you say? A black cat. Yes, sir, a black cat with a very yellow eyes. Mr. Midnight. Oh, yes, I see. I'm sorry, girl. Oh, so you haven't seen it? It happens to be that cat. It's the cat It happens to be that the cat is eaten. Chewed and swallowed. Eaten? But what do you mean? That black cat came towards me in a hurry. I caught it, I give it to my beetle pig.
My beetle pig is hungry. Oh, my poor beetle pig hasn't had any food in days. The blueberry time passed by. We ate them all. Stop it! Can't you see? Mr. Midnight is only the only one I have. Please tell me you're joking. Oh, but little girl, don't worry. I can sing for you if you like. What will I do now? No, you're a murderer. You don't know how I feel to be alone. I don't know. Yes, I'm the lone last one alive. Let me help you, yes? How can you help me? I'll die. How can you possibly help me? The decision is not so fast, you know. The destination is not so fast. The decision is not so fast, you know. Maybe he's still alive inside Mr. Beetle Pig. Should I do something? Like, make the beetle pig vomit? Kill the beetle pig. He's the only, also the only one of the have left, but need the meat. I need the meat. I'm curious now. I can't do it. I'm curious now. I'm curious to how I can, if my kitty is still in there. Do it! You can kill the beetle pig. And I, Antonoi the Greatest, shall eat the meat. Antonio. Okay. Oh, you pig. Did you eat my cat? Vänta här. Jag går in i den där hemska världen. Oj, nu försvann de. Åh nej, nu är det där. Okej, nej. Jag kommer göra de här avsnitten ungefär 15 minuter långa kanske. Hallå, ugglan. Vad gör du? Which kind of bird are you? Det är en uggla. Åh, en yxa! Kan man döda. Nice, okej. Ska vi gå och döda den där? Ljus på den. Smash den open! Nej, vänta på mig! Kom då, nu ska vi döda dig! Nej, det vill inte. Okej, vad gör vi nu då? Den vill inte. What up? The people want to stay still. Oh, wake up. Oh, han sov. Man skulle ha någonting som kunde lugna den där grisen. Där. Åh, fågel! Nalle! Dear, your arm is gone. Good that you are not bleeding. Eller hur? Vad gör jag nu? Gå in i mental lane. Ska se här. So creepy. Vad finns här? Ah! En brunn! Underbar. Vad är det där? Vad är det där? Oh well. You could try to open it, and then what's inside? Kanske jag kan... Okej, jag vill härifrån nu. Hallå! Wake up! The pig won't stay still! Kanske kan han vända på honom? Okej. Det won't work. Det är pig. Sluta hålla på. Okej.
Ja, så här. Går in i... okej. Kom igen, jag måste döda dig. Snälla! Nej, okej. Tydligen så funkar inte det. Vad gör jag nu? Vad gör jag nu? Det gör ingenting. Jag kan inte göra någonting. Åh, du. Sluta sov! Ugglan. Kanske jag kan använda den på tält. Just mitt ax. För fan. Nej. Gör nu. Ugglan, hjälp mig. What kind of bird are you? Kan jag använda den på den? I can do that. Vad står det här? Make an entry. Vänta. Jag kanske kan göra så ljus. På den. Yes! Aha! Åh, jag är så smart. What a beast. There's no hole in there. Åh! En fjäder. A feather. Tar och går tillbaka till den. Ah, titta. Move mix. Make me angry. Okej. Kanske kan jag använda det på honom. Tick, tickle, tickle, tickle. Ah! The greatest threat is great. Great! Wake up. Sir, wake up now. I think the beetle pig doesn't like the idea of being killed. Oh, I see. But that is the complete normal, isn't it? What should I do now? Yes. Yes, but what should I do then? You have to give him the special berries. The blueberries. There are no berries. But there are no berries in the woods. I shouldn't say this to you, but I have the right connections. There lives inside my house. They are blueberries. My house is in the direction, that direction. Be careful. Oh, thank you, sir. All right. Is that what the answer is? Okay. Yes, hello. Who's that? Hello. This is must be Ant's house. Duh. It seems to be open by but very thick. Okay. Yes, sir. We must stand up. Oh. Oh, men sluta med det där. Wow. This is a really big anthill. Vänta nu. Tänk om vi kan göra så här att... vad är det? There's smoke coming from... what is that chimney? Oh. Läsa! Det är inte min starka sida när klockan är mycket. Just nu fram. Yay! Det gick! Oh no! I broke the door! Den tar jag. Great. Ooh. Hey! I shouldn't take other stuff, but I want to... Superglue. Jag kan inte läsa klart den här. There is nothing here. This is old. I thought ants never cooked this many meals. Hello? Hey! Okay. Sir, you look so angry. Oh, you are very, very rare. Can I have a blueberry? Nein! Oh, blueberry! Oh no, what? That hurts! Okay, Oh yes, I'm gonna... I just want to have my... okay. Easy, what's the other? No, sir! Okay. So we'll use... I'm sure... okay, did that from Kenta? Vad sa? Där var det. Oh shit. Nej, där.
Sluta! That's like it. You tiny creatures, please don't eat me. I'm not taking bad. No one is dead, Jennifer. Have a go ahead, so Sala. Oh, wait, can I? Ah. Oi. Good. Okay. Oj, nu har den här videon blivit alldeles för lång. Den här videon måste jag stoppa nu eftersom den är alldeles för lång. Så ses vi på imorgon med Lego Lord of the Rings. Nej. Lego Harry Potter. Och sen på fredag med ett nytt avsnitt av Frambo. Så hoppas att ni gillar det här. Tumma upp, prenumerera och kolla in mitt schema i videobeskrivningen. Så ses vi imorgon. Och med ett nytt Frambo-avsnitt på fredag. Så hoppas ni gillar det här. Ha det bra. Hejdå!